Gary Andersson, presskonferensen är precis slut. Åge Harald säger att ni ska kasta er över dem som galningar. För dig som är defensiv spelare i backlinjen, vad innebär det för dig att kasta sig över dem som galningar? Jo, vår press ska vara bättre och vi ska vara bättre i duellspelet, det är klart. Vi var lite soft i duellspelen och vi trodde att vi skulle ha fler frispark. Men det gäller inte i sån European cup ties pretty much. Så ska vi liksom köra och hålla press och vi ska gå stenhård i tacklingar och duellspelet. Inför bortamatchen har jag tittat på många klipp för att analysera dem. Vad kände du att ni lärde er av matchen där nere? Vi lärde om vi har lite easy maven som danskarna säger, så öppnas det ytor. Om vi tar det lite mer still och roligt så finns det ytor på plan vi kan utnyttjas mot dem i andra gången. Det är ju dels det taktiska på planen, men Åge pratar också mycket om att våga tro på det hela. Hur har ni snackat om det i gruppen, just känslan när ni går in på planen? Men vi har ju alla som tro på det, så man ska ha lite självförtroende och tro att man kan gå förbi den här spelaren eller man kan köta den här spelaren eller vad som helst. Så det är bara sån, men det ska du alltid ha i skallen när du spelar fotboll, så det är ju samma tanke du ska ha när du spelar vilken kamp som helst. Salzburg hade en väldigt hög press nere i Salzburg. På vilket sätt tror du de kommer uppträda här i Malmö? Jag tror faktiskt att de kör på samma mål. För om de gör mål så är det ju nästan game over. Så om jag var tränare så skulle jag göra det i alla fall. Men så vet man aldrig. Måske de försöker hålla 2-0, men man vet inte. Och på vilket sätt kommer Malmö FF spela här hemma? Ja, vi får se. Marcus Rosenberg pratar om att man kanske inte ska stirra sig blind på 3-0 som blir ett avancemang, utan titta på 2-0 som kanske är en lättare uppgift. Hur ser du på det? Jo, men innan 3-0 så kommer 2-0, så om vi kommer i det läget så får vi se vad vi gör där. Kommer det ungefär fullsatt här inne, bra tryck, hur mycket har ni diskuterat det? Men jag har hört från killarna där spelade här förra året att det är riktigt bra tryck i de europeiska kamperna, så jag ser fram emot det.